Textil Obbole Winters är ett familjeföretag som finns i Kinna i Västergötland. Företaget finns sedan 1956 och har försäljning i huvudsak idag till gardinbutiker, inredningskunder i Sverige och Finland. Vi har en liten mer klassisk stil, dock väldigt modern uppdaterad om vi jämför med våra konkurrenter, och jag har alltid lagt en stor vikt vid den egna sömnaden som är väldigt unik för ett svenskt textilt grossistföretag idag. Vi syr gardiner, överkast, sängkjolar, draperier, kuddar och mycket, mycket mer som våra kunder kan tänkas ha önskemål om. I huvudsak står Textil Obbole Winters för högklassiga gardiner och textilier till inredning av hemmet och det offentliga rummet. Vi på Obbole Winters har ju ett stort urval utav vackra tyger. Vi har också kunskapen att sy både lambrikänger och draperingar som också kom stort nu. Stort är också tofsarna. Vi kan aldrig få för mycket tofsar, var det någon som sa. Och vi på Obbole Winters har ett stort urval av tofsar i höstens alla trendiga färger. En annan sak vi har är våra jacquarder, och höstens nyheter hänger här bakom mig med ett strålande vacker lyster och ett fantastiskt fall. Och här har vi vår succé 9659. Och det som är roligt med den är att den har kommit i en ny färgställning den här hösten, i den här röda, och den tror vi stenhårt på. Letar du efter fina inredningstextilier och en högklassig sömnad? Välkommen till oss på Textil Obbole Winters.